13.15 i matte 1b, 13.24 i matte 1a röd och 13.25 i matte 1a gul. Mm? Frågan, hur stor andel av figuren är färgad? Ska vi ta A. Färgad, då har vi 2. A vadå? Har vi 8. Och sen B. Ofärgad. Då har vi 6 åttondelar. Vi skulle svara i enklaste form. Så här kan vi dela med 2. Där kan vi dela med 2. Så har vi en fjärdedel. Så egentligen det är en fjärdedel som är färgad. Ofärgad kan vi dividera också med 2. Kan vi dividera med 2. Det blir 3 fjärdedelar. Tillsammans är de en hel. Alltså 1 plus 3 är 4 också. Här är 2 plus 6 är 8. Mm.